Ja. Puhdaspuahteen moderna museet njolakaa saati juon ateljeja kossastallami. Otnemi saati njolakaa taitar Katariina Piiraksikko ateljeas johka mohkis. Se on puhtaa farkka, jäihit, su ateljeja ja muihteli parkkospirra. Mutta uutta lälki mä mahtaa muihteli min puhteet äänot ateljeja kossastallami saati ja tai pirra sahti vete lohkat. Moderna museet tjokkis esse. Mon kuttelen kameratuokkin, län Nilsendra ja mon län Katariina isit. Jos tiis leidse sieraltakat suu parkoprosessa ja taitaka pirra, teille veijille sälle kommentaareide mait mon lukaan sunje. Mon kuttelen kameratuokkin otne, län tiedoske Nilsendrat. Hej och välkomna till Moderna Museets livesända ateljébesök. Idag sänder vi live från konstnären Katariina Piiraksikkos ateljé i Jokkmokke, Jokkmokk. Hon kommer strax att visa oss runt här och berätta om sitt arbete. Men innan vi börjar vill jag berätta att vi kommer att göra fler ateljébesök och dem kan ni läsa mer om på modernamuseet.se. Jag som är bakom kameran idag heter Nils Henrik och jag är Katarinas man. Om ni har några frågor till Katariina om hennes arbetsprocess eller konst får ni gärna skriva dem här i kommentarerna så läser jag upp den för henne. Och om det är några frågor vi inte kan svara på direkt svarar vi senare i kommentarerna. Då så. Då kör vi. Hej, jag heter Katariina Piiraksikko. Jag bor i Jokkmokk och jag jobbar som konstnär. Jag har ett verk som är på Moderna Museet. Det är utställt just nu, men eftersom det är coronatider så är det ju stängt. Det är ett verk som inte har varit in i den här ateljén, för det var alldeles för stort. Och det gjordes utanför Jokkmokk, ungefär 5 mil, i Gallok, Kalla. Och det var det verket heter. Det gjordes under en polisaktion för att man vill bygga en gruva utanför Jokkmokk. Och det var protester mot den gruvan. Det här är min ateljé och här, den har jag haft sedan 2007. Vi flyttade till Jokkmokk. Jag är utbildad i Umeå och jag flyttade till Jokkmokk av två anledningar. Den första anledningen var att jag saknade ljuset och mörkret. Och sedan så var det billigt att köpa ett hus här. Så det här är en tvåfamiljsfastighet. Den här delen har vi har slagit ut en vägg och så har jag gjort som ett litet materialrum. Men jag har också ett förråd en trappa ner. Och utanför min ateljé, jag har tänkt att vara länge i den här ateljén. Jag har nämligen planterat en rönn. Och den rönnen, tanken är att den ska växa upp så att jag inte får så mycket solljus. Så att jag slipper ha persiennerna neddragna. Men det är mitt problem just nu, det är att det är en älgfamilj som är här på vintrarna. Så hon drar ner toppen på min rönn. Så att det känns inte som att den kommer att få växa upp så mycket. Vi får väl se. Hon har en lega här på vår gård. Hon gillar att bo här. Och så har hon två kalvar, haft det de två senaste vintrarna. Det här är ett verk som jag håller på med. Det ska skickas iväg i dagarna. Det är en bild på Luleälven. Den ska ställas ut på en utställning som heter Den omsorgsfulla strejken. Eller En omsorgsfull strejk. Och det här verket, det här är ju jättedumt. Alltså jag har ju jobbat länge som konstnär. Det här verket är verkligen för litet för min ateljé. Jag har fått rulla ihop den. För att den får nämligen inte plats här. Och även om jag skulle slå ut fler väggar
i det här huset så skulle jag inte få längre väggar. Så jag måste ju på något sätt försöka få en större ateljé. Och det är väl faktiskt min dröm, men vi får se hur det går med det. Ja, jag vet inte. Ja, den 3 december så öppnas den. Jag är mellan 2 olika verk. Det här är ett annat verk. Och det ska visas den 27 januari på kart- och bildenheten vid Uppsala universitet. Det blir ett webbinarium. Jag har ju jobbat jättemycket med det rasbiologiska materialet. Och jag har gjort album. Och de här albumen, ja, varje album har jag varit inne och tittat och plockat ut en detalj. Jag kan ju visa det här albumet. Det här albumet, Karin Stenberg, hon, jag kommer inte ihåg när hon föddes i alla fall, men hon har varit en samisk förespråkare. Hon var med bland annat och bildade Samernas folkhögskola i Jokkmokk. Och hon var också den som pratade rätt mycket om tändtråd och revitaliserade tändtrådsbroderiet. Och den här väskan har hon sytt till min mamma. Och hon är med i det här albumet. Och det albumet har något nummer som jag inte kommer ihåg. Så alla album har sitt ursprungliga numret som jag har broderat dit. Och så har jag tittat på bilderna och så har jag sytt en detalj på ryggen. Och det är på kart- och bildenheten så finns det 112 eller om det är 118 album. Och 47 av dessa album innehåller album med fotografier av samer. Så det är de albumen jag klär nu. Det känns lite jobbigt att jag inte klär de andra albumen. De blir ju som lite utstötta. Men så är det. Det här albumet är ett annat album som i det här albumet finns det fotografier på min mammas morföräldrar. Och det här bältet har min mormor sytt. Så då har jag sytt på det bältet på det albumet. Det är det här verket. Ja, vi får bara påminna alla som är med nu på den här sändningen att det är möjligt att ställa frågor eller kommentera saker och ting. Ni skriver bara in det i kommentatorsfältet så kommer det fram här. Så ska jag försöka läsa det ni skriver. Mm. Ja, det här är min ateljé där jag jobbar en del. Jag jobbar väldigt långsamt, tycker jag själv. Eller det tar rätt lång tid för mig att få fram idéer. Och sen när jag väl sätter igång och jobbar så går det rätt fort. Den här ateljén, den är uppbyggd av en massa. Men det kan jag berätta. Den här stolen, det är min pappas målarstol. Och nästan alla möbler här inne har en historia. Och jag kan berätta vart de kommer ifrån. Och det är rätt trevligt att ha. Det är rätt trevligt liksom att ha liksom en dåtid med sig in i sin ateljé och veta vem som gör vad. Nu har vi en fråga här. Vad menas med album? Album, det är fotoalbum. De är i Uppsala på kart- och bildenheten på universitetet där. På Carolina Rediviva. Och vad är det för fotografier? Det är fotografier från de rasbiologiska undersökningarna. Det är bilder alltså från ansiktet så här framifrån, från sidan och så lite från örat. Och sen finns det några album med nakna personer.
albumen kommer jag, har jag inte riktigt gjort än. Men de kommer att bli väldigt stängda. Jag kommer inte att gå in och titta i dem så väldigt mycket. Jag har gjort det 2 gånger och det räcker. Ska alltså nästan 50 album i arkivet klä så vi kan i framtiden se verket där? Är det en som frågar här? Ja, det kommer det nog inte att göra, utan det blir nog mer en engångsgrej. Jag får se vad som händer med mina omslag, det vet jag inte idag. Vad är det som inspirerar dig? Ja, alltså det var en oväntad fråga. Vad är det som inspirerar mig? Den här årstiden är jag ju rätt, alltså den här årstiden tycker jag väldigt mycket om att teckna. Och då, det som inspirerar mig, det är ju mörkret. Och vara ute i mörkret och titta på mörkret. Och titta på landskapet i mörkret. Sen när det gäller det här rasbiologiska arbetet, så när man är inne i materialet, då kommer ju idéerna. Karin Roy Andersson frågar, vad fint att få se din ateljé. Jag undrar om du kan visa vad du använder för verktyg. Okej, det kan jag göra. Som ni ser så är ju det här en stor hög, men här har jag penslar. De här penslarna kommer bland annat från min pappa. Min pappa var en stor bytesmänniska. Så det lades ner en butik i Boden. Och då bytte han till sig alla penslar. Så att här har jag en del. Några av de här penslarna användes där jag gjorde verket. Det här stora verket. Här har jag, nu har jag äntligen köpt mig, förra året köpte jag en box till mina pastellkritor. Och den är här. Så den är jag jätteglad för. Sen har jag ju, min samling saxar. Jag syr ju en del. Så där har jag mina saxar. På tal om saxar, vi har en fråga här. Är det mest textila verk du jobbar med? Nej, det är det inte. Utan det är, alltså nu har det blivit textilt. Men jag tycker ju det är rätt roligt. Och på min fritid så syr jag ju gärna koltar och sånt. Och det brukar jag också göra. Men nu har jag flyttat ut från min ateljé med sömnaren. Det enda jag gör här inne, det är handsömnad. Jag har ett till litet rum för symaskin och så. Sen har jag den här asken. Det är ju fantastisk. När jag tecknar pastell så har jag en liten låda här. Och den följer med mig. När jag jobbar stort måste jag ju lämna ateljén. Jag har varit rätt mycket på Ricklundgården och sen har jag varit uppe i Orrenjärka och fått låna deras konferenslokal. Den här lådan kommer från min pappa och kritorna är också hans. Så den här har jag med mig och så ibland så är vissa, nu börjar de ta slut, men det är rätt roligt att ha. Så att det är mina kritor. Vi har en fråga här beträffande kartan du har på väggen här, om du vill berätta lite mer om den, det verket. Jo, det är nämligen så här att det här är ju Luleälven. Och Luleälven är ju den älv som är mest reglerad i hela Sverige. Vi producerar ju väldigt mycket energi i den här kommunen.
Och när man går in och tittar på kartor, i kartböcker etc. Då är de nämligen, då ser det ut som att det vore en hel älv. Men när man är och vandrar i området eller tittar på Google Maps så ser man ju här på ritade kartor så finns det ett litet blått streck ner till den här sjön. Så ser det inte ut i verkligheten, utan det här är ju dämda sjöar. Och det är, man har ju gjort dammar och nedanför dammarna så är det ju helt torrt. Det är snustort. Vattnet går genom inloppstunnlar in till turbiner och sen kommer det ut nedanför, några kilometer nedanför. Så det är det jag har gjort. Och att det var rätt, det var liksom en impulsingivelse. För jag hade inte fått de akvarellfärger som jag behövde för det blåa vattnet. Och det är nackdelen med att bo i Jokkmokk. Det är ju, vi har ingen konstnärsbutik här. Så att man, jag får ju ha ett väldigt stort lager. Och ibland så är det ju så att jag har saker som jag inte tänker på att jag behöver ha hemma. Och just nu har mitt lager börjat ta slut. Det är lite roligt också att se. Så att den här, det här är liksom Luleälven, hur den ser ut i verkligheten. Så att ni ser ju att det är liksom ingen älv med det blåa vattnet emellan, utan det är borta. Och att det var trött. Det var för att jag hittade en akvarelltub från min pappa i min pappas samling. Akvarellfärger. Och pappa, det är Lars Pirak. Nå, vi har en fråga till. Det finns offentliga verk av dig utomhus som vi kan passa på att se i dessa tider? Ja, det finns i Östersund. Så har jag gjort ett verk. Och där har jag plockat väldigt mycket inspiration. Från min pappa som var samisk, han slöjdade ju också med kraftig gravyr. Och det är rätt roligt med det verket därför att det är min bror som har varit med. Min bror Mikael Pirak har varit med och liksom utfört. Jag har gjort skissen men han och hans söner, Kristoffer Unga Pirak och Isak Pirak, har gjort gravyren. Och det här är, vad pratar om nu? Det här är... Det här verket är Östersund. Står på utsidan. Ja, på universitetsområdet. Men det är också på insidan. Ja, det, jo, men det är på insidan. Men dit kan man nå. Jag tror dörren är stängda. Du vet, Sverige har ju nästan lagt av i dessa tider. Ja. Jag ser, det har funnits en del frågor här men vi har inte hunnit ta med alla. Men Nej. Vi har i alla fall noterat att en del har hunnit med. Vi har hunnit med en del i alla fall, ska man säga. Mm. Okej. Okay. Är det något mer du vill berätta? Nej, jag vill bara tacka för att ni kom in hit. Och jag tycker det är jätteroligt att ha fått visa min ateljé. Ha en trevlig helg.